Gry på Jonas. Okej, Gry, julbordet är färdigdukat, men var är skinkan? Har den rymt? Nej, jag släppte ut den. Va? Ja, men du vet ju vad Werner alltid har sagt. Det går precis lika bra med selleri. Vår julskinka har rymt och släkten kommer om en timma. Vår julskinka har rymt. Ja, du har ju låtit han försvinna. Nu i juletid alla tomtarna myser, men min lilla gris med sin frånvaro lyser. Men det räcker väl med mat som är snäll, grönkål och väggpastejer. Nej, kål och paj är bara blaj. Gris är något för sig. Vår julskinka har rymt och släkten kommer om en timma. Vår julskinka har rymt. Hur kan en gris bara försvinna? Hela Sverige! Åh, så skönt. Men jag då? Mina känslor. Halleluja! Gry på Jonas. Kom igen, Karin! Vår julskinka har rymt. Det tycker vi är grymt. Ja, bra sista där. Ja, bra sista där.